Hallå och välkomna till en ny video. Och ja. Ja, idag är jag här igen med David. Eller ja. Alltså, vi ska köra en video och Ola är inte här heller. Men ja, och ser ni vad vi har i shoppen? Electro Wizard. Alltså jag älskar Electro Wizard. Och alltså fatta, vi har ändå liksom 133 000. Så att vi kan köpa två Legendaries till sen. Det är nice. Ja. Så ska vi köpa den. Och sen efter det skulle vi köra den andra King's Cup. Ja. Vi klarade ja, den igår. Ja, vi klarade den där igår. Men Electro Wizard, fatta. Jag ska vi köpa okay, den då? Tryck ja. Du. Vänta. Okej. Okay. 3, 2, 1. Vänta, jag måste bara ta screenshot på det. Alltså. Nej. Ojsan. Ojsan. Vänta. Ja, så. Så, den här nya utan är lite slö. Ja. Ja, ja. Men vad, vilka ska vi byta den med då? New. Shit. Alltså, jag tycker nog... Ice-Wizard. Eller? Nej, men alltså, jag är ändå Ice-Wizard level 2. Kanske... Testa Infern. Nej, men det är skit på Infern. Ska vi testa Ice Wizard då? Ja, men vi gör det. Men nu ska vi ändå köra King's Cup så det hjälper. Ja. Så, var free to join. Ja, okej. Okay. Och nu har vi så här losers, eller lus. Så om man förlorar nu, då är det ja, kört. Då så... Annars måste man ju... Och det är 6 stycken wins man måste klara för att klara challenge. Så... Vi får då förmodligen lite bättre. Okej. Okay. Du får köra nästa. Och det gör ju inte jättemycket. Okej, okay, kom igen. Vi får se vad som Oh no, which... Kör fireball. Ändå vänder på den. Ja. Nu ska Terran. Okej, det blir... Ja, du leder så det är ändå. Ja, snick där. Vad ska man göra? Ja, eller hur? Nej. Åh, fan, vad ska man göra här? Jag tar mig. Oh, kolla den där hogridern. Yes. Det där är riktigt bra. Nice. Okej, okay, kanske en guard. Nej. Vänta, inte ännu. Vänta. Vänta tills Tavik också nu. Okej. Det står bra ut just nu i alla fall. Kör med det. Och sen Fireball. Ändå. Ja! Ja, och sen... Ja, det gör mer. Mer gömningar. Nice! Oh! Ja, då! Det är ändå bra. Okej, detta är en vinst. Ja. Yeah. Vi vann den första! Ja. Med 3 crown också samtidigt. Ja, okej, ska jag köra? Ja, det ska jag. Det är nice. Det här, aha, man får bara, nu kör vi points. Ja. Och nej. Så att det blir lite svårare. Och jag kanske blir lite svårare. Nej, du fick det tornado.
som du inte gillar så mycket. Nej. Jag fick ändå fler. Nej, fan, det kommer att stå. Ja, ja. Nej, så det är i alla fall. Nice. Kolla, tower. Det är lugnt. Om jag hade haft... Oh, den får ändå mycket. Okej, nu så jag får en annan. Så nej då. Nej då. Nej då. Oj, det var kanske, jag slösade nog lite för mycket. Kör 2 crown. Ja, jag ska göra det. Och det där var lite för sent, eller för tidigt. Alltså, alltså det är för riktigt mycket ändå. Ta den här megaminion bakom. Sen har du mer, kör. Därför. Så kommer den kan bygga ut den för sig. Alltså jag har ju inget, jag måste få ut den. Hogrider. Och logg efter. Åh, oh, han har gett upp. Länge. Nej, så ser jag. Oj. 17. Jaja, så. Ja då, en till trick. Ja då. Alltså det är jäkligt bra. Alltså för att... nu så... Vi får också crowns ju till... oh shit, okej, okay, din tur. Kom in. Alltså tänk om... Åh, 1000 gold, det är ändå bra. Ja. Ja, ja. Åh, vi fick i alla fall... Knight. Oh yes, det här räcket älskar jag. Ja, kommer David älska detta för att man kan säga pampa. Han, innan så hade han typ... alltså innan så hade han typ skitmånga decks. Eller skitmycket elixir hela tiden. Så det var helt sjukt. Men nu verkar det bli lite så. För det är lite... Han hattar att vi gör video. Nej, vad ska man göra åt det? Det är taut. Men ändå. Jag tror att jag kan förlora den här. Alltså jag vet inte. Men så får vi bli vana vid att göra så här. Titta! Vi kommer förlora det här. Förmodligen. Jag har inte sett lite tag. Yeah,
Okej då, nu så är vi tillbaks igen. Alltså vi förlorade en, men yeah. Förlåt för att ja, det var någon som ringde innan. Yeah. Så att ja, ja. Men ja. Nu så ska du köra. Ja, nu kör jag. Men ja, ja. Så att en loss och två wins. Vi gör så här, vi kommer tillbaks igen. För jag måste ringa till USA. Nej, sluta. Jag ringer till USA. Ja, oh, just det. Jag behöver inte gjort det. Va? Ja. Ja då. Okej, nu är vi tillbaks. Ja, nu är vi tillbaks igen. Så att ja. Det kanske är den sista matchen, eller? Vi kör inte. Ja. Alltså, tänk en lek till hur jag vill bara nu så jag kan lämna. Han missade Inferno Dragon. Och det är ju det man ska göra inför. Och detta är nu vi. Den. Den är lite chipen. Alltså så jävla störigt. Jag vet inte ens vad jag ska göra det. Alltså jag bara chippa på honom hos det tar vi på mitt hals. Oh, Så jag måste typ bara spara. Jag vill nog gå på. Nej. Utan också. Alltså, nu har vi två förluster, men alltså man kan ju joina igen ifall det man vill. Men ja, det där var lite då dumt av mig. Ska vi köra en till? Vill du köra? Ja, okej. Okej, nu får jag inte förlora. Fan, det känns lite dumt att förlora den där. Ja, men alltså det är svårt. Ja, det var svårt med Inferno Dragon deck. Mot liksom när han hade skitmycket skit. Vänta, du känner samma deck som förut? Eller nej? Gör det. Va? Hur kan den där... Ja då, det står 28. Det är ganska långsamt. Mm.
rätt stort i alla fall. Jag har sett Icebeam, inte ännu. Det är så jäkla här. Okej. Det där var snyggt. Holy shit. Gud, de måste på den. Och, alltså, Three Muskies är riktigt bra om de inte har någon verk. De stoppar den här. Men han har ju egentligen verket till det. Ja, verkligen. Du måste vara lite elixir. Mm. Och nej, han är samma däck som mig. Mm. Nu så har du rätt mycket här. Men ändå, inte så att du kan... Vad ska jag göra? Det är bra, för det måste ta. Tio sekunder. Ja, detta kan du slå. Det är snyggt. Oj, vi har lovat det. Men det kanske var den sista då. Ja, det var allt för denna videon. Ja, så att, då vann vi i alla fall. Vi har fortfarande ett liv, men det kanske blir den. Ja, vi får se. Men vi köpte seriöst Electro Wizard. Alltså, det är så jäkla coolt. Ja, jag kommer ta halvvägs. Ja, men ja. Vi ses i nästa video helt enkelt. Så ha det bäst för ja. Bäst. Hejdå!